Vi har ställningen 3-1 alltså för Vigbyholms IK. Ledning Bollnäs, straff i den andra minuten. Snabb kvittering sen i minut nummer 3 och sen två riktigt taffliga defensiva ingripande bollen som ger Alles Marco Artmolin läge att öka till både 2-1 och 3-1, och det där vi står nu då med 45 minuter kvar att spela idag i varje fall. Ja, det var ju några riktiga trollmål det där. Det var ju dålig insats, dålig skärpa, men det var också en hel del maximalt oflyt inblandat i det hela. Så är det. Och ett starkt lag, jag menar speciellt tredje målet när Bollnäs går till attack här högt och tappar boll, och det går så himla kvickt innan man är framme i läge för att, kanske lite tveksamt av Alsing att gå ut och sälja sig så billigt i det läget. Jag vet inte. Kanske hade tjänat på att stå kvar. Men det är lätt att säga nu. Det jag tror nu det är kanske att man behöver förändra någonting. Jag skulle kunna tänka mig också att Dilda Setting kan få komma in och springa runt som en iller. Ja, släpp man fri längst fram. Ja, någonstans. Men låt det bara få kanske få låta Lindberg kliva ner ett steg och bli lite mer delaktig i spelet. Han är ju duktig spelare också. Det är en aspekt. Eller att man kör kvar med honom som ju ändå, han är ju en väldigt duktig målskytt och så. Jag kan tänka mig ett rakt byte mellan Dildar och Jakob Ahmed. De är samma spelartyper, men kanske att Dildar som är 17 år och saknar nerver och tycker att allting är skitkul och vill bara spela fotboll och göra mål. Han kanske kan komma in här och förändra någonting med den attityden och med hans fart. Så är det. Vi får se. Vi tar och kollar på höjdpunkterna här från första halvlek. En del fina tacklingar och framförallt fyra fina mål. Håll till godo. Hussein. För att bollens första tagits ut en ganska rejäl press. Oj, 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 det är dumt straff! Hussein går omkull och vi har straffblåsning. Ska ta och se om vi kan... Ta hand om det här. Amode Hussein för Bollnäs och vi har 1-0. Bollnäs får en smakstart på matchen och det vinner i matchminut nummer 2. Amode Hussein. Oj, oj. Start där utav Kalle Ringström. Bollen insnett in bakom och där är det kvitterat. Bollnäs är fullständigt ute och cyklar. Vigbyholm har utjämnat matchen. Just nu Bollnäs som inte alls får till ett lugna spel. Smäller rejält mitt framför oss igen. Läser den. Petter Andersson, nytt inlägg mot bortre delen. Eller bakdelen av målet. Där kommer hörnan. Inåt första delen av stolpen undan Bollnäs. Nytt läge i skott mot. Nu har vi läge. Han är onside. Kristoffer Lindberg. Och han bränner det läget. Smäller igen. I det sammanhanget för er som har hunnit glömma det. Att vi... Oj, livsfarlig boll från Abraham och det är mål igen. Bollen är ställd till det på det absolut grövsta sättet. Ledning 2-1, Vigbyholm. Och han lämnar hela sin... Nu är det öppna spel. Allsing ute på vinger igen. Och här kommer här. Alex Markat Molin och han sätter 3-1. Vigbyholm tar ett jättegrepp om den här matchen efter en ny... Superblunder av Bollnäs. Nej, och ska vi vara ärliga så här. Det är Lindbergs friläge och det är straffen. Sen har man inte skapat någonting. Nej. Hussein. För att Bollnäs första tagits ut en ganska rejäl press. Oj, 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 det är dumt straff! Hussein går omkull och vi har straffblåsning. Ska ta och se om vi kan... Ta hand om det här. Amode Hussein för Bollnäs och vi har 1-0. Bollnäs får en smakstart på matchen och det vinner i matchminut nummer 2. Amode Hussein. Starkt där utav Kalle Ringström. Bollen insnett in bakom och där är det kvitterat. Bollnäs är fullständigt ute och cyklar. Vigbyholm har utjämnat matchen. Just nu Bollnäs som inte alls får till ett lugna spel. Smäller det rejält mitt framför oss igen. Läser den. Petter Andersson, nytt inlägg mot bortre delen. Eller bakdelen av målet. Där kommer hörnan.
in mot första delen av stolpen undan Bollnäs. Nytt läge, skott mot... Nu har vi läge! Han är onside, Kristoffer Lindberg. Och han bränner det här läget! Smäller igen. I det sammanhanget, för er som jag har hunnit glömma det, att vi... Oj, livsfarlig boll från Abraham och det är mål igen. Bollnäs ställer till det på det absolut grövsta sättet. Ledning 2-1, Vigbyholm. Och han lämnar hela sin... Nu är det öppna spel, allsing ute på vingen igen. Och här kommer här. Alex Markant Molin och han sätter 3-1. Vigbyholm tar ett jättegrepp om den här matchen efter en ny... Superblunder av Bollnäs. Nej, och ska vi vara ärliga så här. Det är Lindbergs friläge och det är straffen. Sen har man inte skapat någonting. Nej. Hussein. För att Bollnäs första tagits ut en ganska rejäl press. Oj, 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 det är dumt straff! Hussein går omkull och vi har straffblåsning. Ska ta och se om vi kan... Ta hand om det här. Hamoud Hussein för Bollnäs och vi har 1-0. Bollnäs får en smakstart på matchen och det vinner i matchminut nummer 2. Hamoud Hussein. Starkt där utav Kalle Ringström. Bollen insnett in bakom och där är rekryterat. Bollnäs är fullständigt ute och cyklar. Vigbyholm har utjämnat matchen. Just nu Bollnäs som inte alls får till ett lugna spel. Smäller rejält mitt framför oss igen. Läser den. Petter Andersson, nytt inlägg mot bortre delen. Vi... Det var den, ju... Den tar den överliggarna. Eller bakdelen av målet. Där kommer hörnan. In mot första delen av stolpen undan Bollnäs. Nytt läge, skott mot... Nu har vi läge! Han är onside, Kristoffer Lindberg. Och han bränner det läget! Smäller igen. I det sammanhanget, för er som jag har hunnit glömma det, att vi... Oj, livsfarlig boll från Abraham och det är mål igen. Bollnäs ställer till det på det absolut grövsta sättet. Ledning 2-1, Vigbyholm. Och han lämnar hela sin... Nu är det öppna spel, allsing ute på vingen igen. Här kommer Alex Markant Molin och han sätter 3-1. Vigbyholm tar ett jättegrepp om den här matchen efter en ny... Superblunder av Bollnäs. Nej, och ska vi vara ärliga så här. Det är Lindbergs friläge och det är straffen. Sen har man inte skapat någonting. Nej. Hussein. För att Bollnäs första tagits ut en ganska rejäl press. Oj, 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 det är dumt straff! Hussein går omkull och vi har straffblåsning. Ska ta och se om vi kan... Ta hand om det här. Hamoud Hussein för Bollnäs och vi har 1-0. Bollnäs får en smakstart på matchen och det vinner i matchminut nummer 2. Hamoud Hussein. Starkt där utav Kalle Ringström. Bollen insnett in bakom och där är rekryterat. Bollnäs är fullständigt ute och cyklar. Vigbyholm har utjämnat matchen. Just nu Bollnäs som inte alls får till ett lugna spel. Smäller rejält mitt framför oss igen. Läser den. Petter Andersson, nytt inlägg mot bortre delen. Vi... Det var den, ju... Den tar den överliggarna. Eller bakdelen av målet. Där kommer hörnan. In mot första delen av stolpen undan Bollnäs. Nytt läge, skott mot... Nu har vi läge! Han är onside, Kristoffer Lindberg. Och han bränner det läget! Smäller igen. I det sammanhanget, för er som jag har hunnit glömma det, att vi... Oj, livsfarlig boll från Abraham och det är mål igen. Bollnäs ställer till det på det absolut grövsta sättet. Ledning 2-1, Vigbyholm. Och han lämnar hela sin... Nu är det öppna spel, allsing ute på vingen igen. Här kommer Alex Markant Molin och han sätter 3-1. Vigbyholm tar ett jättegrepp om den här matchen efter en ny... Superblunder av Bollnäs. Nej, och ska vi vara ärliga så här. Det är Lindbergs friläge och det är straffen. Sen har man inte skapat någonting. Nej. Hussein.
för att bollens första tagits ut en ganska rejäl press. Oj, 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 det är dumt straff! Hussein går omkull och vi har straffblåsning. Ska ta och se om vi kan... Ta hand om det här. Amode Hussein för Bollnäs och vi har 1-0. Bollnäs får en smakstart på matchen och det vinner i matchminut nummer 2. Amode Hussein. Starkt där utav Kalle Ringström. Bollen insnett in bakom och där är rekryterat. Bollnäs är fullständigt ute och cyklar. Vigbyholm har utjämnat matchen. Just nu Bollnäs som inte alls får till ett lugna spel. Smäller rejält mitt framför oss igen. Läser den. Petter Andersson, nytt inlägg mot bortre delen. Vi... Det var den, ju... Den tar den i överliggarna. Eller bakdelen av målet. Där kommer hörnan. In mot första delen av stolpen undan Bollnäs. Nytt läge, skott mot... Nu har vi läget! Han är onside, Kristoffer Lindberg. Och han bränner det här läget! Smäller igen. I sammanhanget för er som jag har hunnit glömma det att vi... Oj, livsfarlig boll från Abraham och det är mål igen. Bollnäs ställer till det på det absolut grövsta sättet. Ledning 2-1 Vigbyholm. Och han lämnar hela sin. Nu är det öppna spel. Det är väldigt riskabelt igen. Här kommer här. Alex Markant Molin och han sätter 3-1. Vigbyholm tar ett jättegrepp om den här matchen efter en ny superblunder av Bollnäs. Nej, och ska vi vara ärliga så här. Det är Lindbergs friläge och det är straffen. Sen har man inte skapat någonting. Nej. Hussein. För att Bollnäs första tagits ut en ganska rejäl press. Oj, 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 det är dumt straff! Hussein går omkull och vi har straffblåsning. Ska ta och se om vi kan... Ta hand om det här. Då så är vi tillbaka här från Solrosen. Dags för... andra halvlek. Och som ni ser, ställningen alltså 3-1 till gästande vitklädda Vigbyholms IK efter 45.